Ja, jag heter alltså Helene Simonsson och kommer från kulturvårdsavdelningen på Riksantikvarieämbetet i Visby. Och jag ska prata om standarder idag. Jag tänkte bara nämna att min bakgrund på kulturvårdsavdelningen är att jag är utredare inom området sten. Och det innebär rent praktiskt att jag, precis som mina kollegor på kulturvårdsavdelningen, vi är en resurs som finns till för museer, för länsstyrelser, för professionella förvaltare, för entreprenörer, för allmänheten. Kort sagt, alla som egentligen har frågor kring vård och förvaltning kan vända sig till oss. Jag tänkte börja med att gå in på vad standard är för någonting. För jag har märkt vid tidigare tillfällen när jag varit ute och pratat om standarder att det lätt uppstår en förvirring. Man tror man är överens om vad begreppet standard innebär. Men standard är alltså, betydelsen av ordet är att det är något som är vanligt, normalt, förutsägbart eller av en förväntad kvalitet. Man kan alltså ha förväntningar på att det ska vara väl utfört. Och många tänker sig att standarder, det är ett ganska nytt påfund. Och jag hör ibland folk som kommenterar att det här är väl någonting som EU håller på med och rätar ut bananer och ska ha storleken på jordgubbar och liknande. Men om man tänker efter så har vi ju använt standarder. Det har alltid varit en förutsättning för kommunikation människor emellan och för interaktion. Och det har ju ofta handlat just om handel och det har handlat om språk, matematik, helt enkelt om att man behöver hitta gemensamma definitioner eller gemensamma arbetssätt. Och jag har tagit med exempel här bara på en romersk milsten som är ett sånt här typiskt exempel som fortsätter genom hela historien. I Sverige börjar vi med milstenar just för att de statliga tjänstemännen ska kunna göra ordentliga redovisningar av sina resor. Så att man kunde återrapportera, helt enkelt göra reserapporteringar. Brev, kylskrift. Man skulle kunna redovisa både vad man har gjort för transaktioner, vilka man har pratat med. Och standardiserade arbetssätt, ni nämnde ju spektrum. Det finns ju flera olika standardiserade arbetssätt. Det gemensamma med dem det är ju att man ska underlätta. Så det är ju inte till för att krångla till det, utan man ska hitta ett sätt som gör att det går fortare och lättare för alla inblandade i ett projekt eller i ett avtal eller i en, ja, i ett forskningsprojekt. Och det jag tänker prata om det är uppe egentligen den gröna. Så ser ni där, det står internationella eller nationella standarder, SEN och SIS. De här standarderna som jag tänker prata om, de bygger i sin tur på internationella överenskommelser. Så att de går ju tillbaka till sånt som ICOMOS och ICC har bestämt, till exempel Venedig-chartern eller Duburra-charter. Och sen kan ju varje museum eller en förvaltare eller en entreprenör kan ju göra egna standarder som sen går tillbaka till de här internationella överenskommelserna. Man kan göra egna mallar eller checklister till exempel på ett museum eller på en länsstyrelse eller som entreprenör. Och ja, jag har definierat här också de här olika skillnaderna så att man ser checklista, mall. Det är också bra just när man har diskussioner i en arbetsgrupp att man faktiskt börjar med att säga vad det är man pratar om. För att ibland kan man i samma diskussion växla mellan ordet standard när man egentligen menar att man vill ha en checklista eller ibland vill man ha en löptext som beskriver en sorts best practice. Så det är bra att om ni befinner er i en avtalssituation till exempel med en arkeolog, med en konservator eller med ett annat museum att man faktiskt pratar om vad man menar innan. För att vi tycker ofta att det verkar självklart ända tills man börjar bråka om vad det här avtalet innebär. Och det är då man ofta upptäcker att man har haft helt olika definitioner på de här begreppen. Och varför behöver man då speciella standarder för kulturarv? Ja, det här blir väldigt tydligt om man som jag som har arbetat med stenkonservering och varit i byggbranschen. Där arbetar man ju med standarder som en självklarhet. Problemet är ju att standarder för byggnation är ju till för nybyggnation. Det är för nya material. Och det här insåg man att det gällde även för objekt som vi har på museum eller det gällde när man pratar om fornlämningar eller kyrkor. Att vi kunde inte använda de standarder som finns för färskt och friskt material. Vi behövde ha andra standarder som tar hänsyn till att vi måste vara mycket mer varsamma när vi har kulturarvsobjekt. Och det här blir extra tydligt när det gäller provtagning till exempel.
På moderna material kan man ju ta hur stora prover som helst. Man kan gå till exempel till ett stenbrott och be att få ett prov som är 1 meter gånger 1 meter. Men så fort vi arbetar till exempel med en skulptur eller med ett objekt så ska ju det här provet, det ska vara så litet som möjligt, och det är inte säkert att vi kan ta flera prover. Och därför vill man ha de här standarderna. Och de här ska alltså stärka oss i vårat arbete gentemot andra yrkesgrupper. Så det här kan vara ett sätt för oss inom kulturvården att peka på att de här standarderna, de måste vi hålla oss till, och det finns skäl till varför man följer de här. Och det är det här man har noterat också, att det är ju, även inom kulturvården så har vi en massa olika bakgrunder, vi har olika yrken. Och det här blev också väldigt tydligt, jag tänkte på just i mitt eget område, när jag arbetar med sten eller med puts. Pratar du med en murare eller med en återförsäljare av sten, eller du pratar med en stenmontör, eller du pratar med en skulptör, eller en geolog eller en kemist, så använde vi ibland samma termer men hade olika definitioner på dem. Det blev väldigt tydligt, och det kunde också bidra till den här förvirringen i samband med avtal. Och de här internationella standarderna, de här europeiska standarderna, det som är det fina i kråksången med dem, det är alltså att här har vi samarbeten som går över flera yrkesgrupper. Och det är väl lite det som kanske är skillnaden mot spektrum. Att SEN-standarderna är det alltså ännu fler yrkesgrupper och ännu fler länder som är inblandade i. Och när en SEN-standard, när den blir antagen som europeisk, så blir den per automatik svensk. Och många av de här standarderna är ju väldigt nya, och det gör att de inte är så kända i Sverige. Men de är antagna i Sverige också. Och i och med att det är de stora universiteten ute i Europa, det är museer, det är forskningsinstitutioner, som sagt arkeologer, kemister, landskapsvårdare, byggnadsantikvarier, ja, i princip vartenda yrke ni kan komma på inom kulturvården som har varit med, så tänker man att här har vi egentligen ett konsensus. Och det här tänker jag också är väldigt viktigt just när man startar projekt, för jag har varit med vid flera tillfällen där man börjar med att diskutera, vad tycker du att ordet konservering betyder? Strunta i den diskussionen. Börja med att titta på vad standarden säger. Hur den har definierat vad som är konservering eller vad som är underhåll. Och sen kan ni ta diskussionen därifrån. Men då hamnar man inte i att man varje gång måste börja om med att definiera vad en konserveringsåtgärd är. Så att det här är syftet. Ni har Babels torn här. Det här är ett av syftena. Man ska alltså kunna prata med varandra också över då de olika ländernas gränser, över olika språk. En del av de här standarderna, som den glossary som finns för bruk, den tar till exempel upp flera, den har 5 olika europeiska språk, så man kan jämföra och se vad det här heter på olika språk, samma begrepp eller samma, ja. Så att det är en väldig fördel, och syftet är ju då också att man ska kunna läsa varandras rapporter. Det ska bidra till att det blir jämförbart. Och det gör också att vi kan komma ur det här kanske eviga träsket med case studies. Där man alltid säger, ja, men vi upptäckte här i Kalmar 1925 att om man använder den här produkten så fungerade det så här. Men så går det inte att jämföra med det man har gjort i Rom 1952. För då har man haft helt andra metoder eller helt andra värden. Så att standarden syftar ju till att man ska kunna komma överens om att, ja, men vi tar den här standarden och så arbetar vi på ett sätt. Och det blir vetenskaplighet av det, för där, då kan man återupprepa det man har gjort och jämföra. Så att tanken med standarder är som sagt att det ska vara ekonomiskt, för det ska spara en massa missförstånd. Det ska spara en massa sådana här diskussioner efteråt. Ja, men vad menade du? Eller varför gjorde vi testerna på det här sättet när det inte går att återupprepa? Och det här är det fina i kråksången. För att de här ska bli mer kända och använda, så har Riksantikvarieämbetet och SIS nu slutit ett avtal som gör att ni kan alltså skaffa er inloggningsuppgifter och ladda ner de här standarderna. Och det vi vill, det är ju att ni som är här inne och alla andra inom kulturvården ska prova de här och använda dem under 3 år. Och syftet är ju då att om man ser att en standard är, att det är någonting som behöver förändras, ja, då kan man skicka in sina åsikter och säga det. Den här är ganska bra, men det här tycker jag att man skulle behöva justera. För man reviderar dem vart 50 år.
Så att, därför vill vi som sagt att ni testar och säger vad fungerar och vad fungerar inte. Jag har lagt mer information där borta på borden sen som ni kan gå och plocka också. Så det här är anledningen till varför Riksantikvarieämbetet arbetar med det här. Vi vill att de här standarderna ska bli mer kända. Just för att vi tänker oss att de faktiskt stödjer våran roll, kulturvårdarens roll i kontakten med andra yrken och med andra professioner. Och vi vill gärna att de svenska experter som finns, att man faktiskt är med och påverkar också. Att är man expert på ett specifikt område, kom med eller skriv kommentarer på en standard och föreslå hur den kan förbättras. Så att man inte bara säger att nej, men den var inget bra och så kastar man den åt sidan. För att standarden kommer finnas kvar med stor sannolikhet eftersom det är alla länderna i Europa som är engagerade i det här arbetet. Så att ni blir inte av med en standard genom att låtsas som att den inte finns. Och det är viktigt att tänka på också att standarder, om jag är entreprenör så kan jag strunta i en standard. Däremot så är det så att statliga myndigheter är ju tvungna att använda sig av standarder i offentlig upphandling. Så att ni kan även som ett litet privat museum eller som en entreprenör så kan ni vara tvungna att kanske känna till standarderna även om ni själva inte vill arbeta enligt dem. Så därför är det jättebra att ha tittat i de här och funderat på vad ni tycker är bra eller inte tycker om med dem. Och anledningen till att man skapade SEN-standard heter de på Europanivå, men i Sverige heter de SIS-standard. Man lägger bara en, ni ser att det står SS längst fram där. Det markerar att det är en svensk standard. Så att går ni till Norge så får ni en annan bokstavskombination längst fram. Åratalet har ni sist. Där ser ni när den här blev antagen. Och sen kan man räkna framåt då 5 år och då vet man att den kommer revideras och komma ut en ny version. Jag ska bara lite snabbt nämna några av de här standarderna som finns som kan vara intressanta för oss här inne. Och den ena som jag tycker som man absolut måste titta på, det är just den här generella termer och definitioner. Därför att den har med termer som vi använder oss av dagligdags inom kulturvården. Och det är just de här termerna. Vad är konservering? Vad är renovering? Vad är underhåll? Massa sådana termer som vi dagligen slänger oss med eller använder i pressmeddelanden eller på våra hemsidor. Och den här är liksom grunden för alla andra standarder. Den här är väldigt viktig också. Jag tänker på, det här går tillbaka till den standarden både för tillståndsbedömningen men också den med generella termer. Jag får väldigt ofta frågan från länsstyrelser, museer eller entreprenörer om jag kan säga om det har uppstått en skada på en fornlämning eller på en skulptur eller på en fasad. Och det kan man ju inte göra om det inte finns en rapport gjord som säger hur föremålet var från början. Hur var objektet innan? Så det är därför man behöver göra de här tillståndsbedömningarna eller konditionsbeskrivningarna. Och det är bra att ha gjort dem innan objektet mår dåligt. Därför att det är då man kan jämföra. Och det här är ju extra viktigt om någon ska börja göra åtgärder. Därför att det kan hamna en tvist mellan beställare och utförare där man ska försöka upptäcka när skadan har uppstått. Och har ingen gjort en före rapport eller fotograferat objektet innan så finns det ju inte en chans för mig att via telefon säga att ja, men skadan uppstod 1978. Utan vi är ju alla beroende av att det finns en rapport, en före rapport och en efter rapport att jämföra med. Det här är också en övergripande standard som jag tycker vore bra om alla tar del av. För den beskriver kulturvårdsprocessen och vilka olika moment som kan vara med i en kulturvårdsprocess. Och det här kan ju gälla allt från enskilda objekt till alltså större byggprojekt. Men man kan ändå titta på de här olika stegen och plocka med dem och ändå diskutera om man tycker att man ska vara med. Någonting man trycker mycket på det är just risk- och sårbarhetsanalyser. Att man faktiskt funderar på vad kan hända med objektet och vilken kapacitet har vi inom organisationen att ta hand om det här om en skada uppstår. Skadedjur kan ju vara väldigt viktigt också om man är på museer. Det finns en speciell standard även för det. Det ligger som sagt ett informationsblad där borta. Alla de här informationsbladen finns att skriva ut på SIS hemsida så kan ni läsa mer om vad de olika standarderna innehåller för någonting. Men som sagt, i och med att de är gratis så är det bästa alternativet att ni helt enkelt går in och tittar på dem här allihopa. Ja. Nej. Ja, det är tyvärr så.
det är tyvärr så. Man kan inte skriva ut dem, man kan bara ta del av dem. Så att det var en begränsning i avtalet och det är lite tråkigt att man inte kan... Jag tror att det hänger väl ihop med att SIS vill ju ha... De vill ha en chans att kunna se hur många som loggar in och hur många som använder dem. Och problemet är ju när man kan skriva ut att då kan det börja cirkulera en massa kopior. Så det är ju delvis det vi vill se under de här 3 åren. Hur många som faktiskt tar del av dem och använder dem. Så det är ju en del av både våran och SIS utvärdering av projektet, hur pass bra det går. Så det blir ett sätt att mäta också. Men det kan ju vara ett problem, för ibland vill man ju kunna skriva ut och skriva under eller göra markeringar i texten och liknande. Ja, här är 3 andra standarder som kanske kan vara aktuella för en del av er beroende på vad ni har för yrkesinriktning. Det finns också flera standarder som har med packning och transport att göra. Jag tänker inte gå in på de här standarderna eftersom det är så många nu, utan jag vill bara visa vilka som finns så att ni har sett utbudet här. Det finns mycket som handlar om energi och klimat. Och jag kan väl säga att i dagsläget är det 31 standarder som finns ute, men det kommer ju alltså fler varje år. Så att det kan bli betydligt fler än 30 efter de här 3 åren. Och det är också någonting jag kan rekommendera, att om ni själva känner att här skulle det behövas en standard, så kan man alltså också gå in på SIS hemsida och föreslå standarder som man tycker saknas. Sen är det så att för att starta en standard så ska man vara 5 länder som är överens om att man behöver den här standarden. Sen måste man också ha experter. Det måste finnas någon som vill jobba med de här frågorna. För ibland kan det vara standarder som flera vill ha, men om ingen vill komma och jobba, då kommer inte den standarden komma igång heller. Så att är det någonting ni verkligen brinner för och vill att det ska starta, så är det bra om ni själva också är beredda att gå in kanske som en expert i det området. Provtagning som jag nämnde, det finns många som handlar just om provtagning. Och det är väldigt många olika organisationer som redan är med idag. Det här är bara ett litet axplock av alla som är med. Och även här så kommer det ju fler för varje år som är med och arbetar i de olika arbetsgrupperna. Så att man kan alltså välja att engagera sig i standardiseringsarbetet på olika nivåer. Så att man kan ju dels vara med i en teknisk kommitté och vara en representant för en organisation, eller man kan även vara med som egen företagare. Man kan vara med i arbetsgrupperna och då åka ut i de här europeiska samarbetena. Och jag kan berätta att det är väldigt givande för en själv att få sitta i en arbetsgrupp som består av flera olika yrkesgrupper och sitta och stöta och blöta hur de här definitionerna ska vara. Därför att det blir lite av en ögonöppnare för en själv att... Ja, utifrån min egen synvinkel, så när man pratar med en geolog eller en kemist så hör man hur de ser på saken. Och det är också väldigt nyttigt för att man ser att det är vissa saker som man själv kanske känner att det här vet man inte hur man ska definiera. Och då är det väldigt skönt att faktiskt höra att andra yrkesgrupper har samma problem. Definitionerna i en standard ska bara vara en mening lång. Så att ni kan ju tänka er vilket problem det blir när man har ett komplext företeelse som man då ska kunna beskriva väldigt kort, en mening. Sen kan man i den meningen ha en referens till en annan definition också. Men det gör att det ser väldigt speciellt ut. Och tanken är ju att standarderna ska vara ganska kortfattade. Det ska inte vara något telefonkataloger, utan de ska vara enkla att följa. De ska vara praktiska verktyg som man faktiskt kan snabbt få en överblick över och läsa in inför ett projekt. Här kan man då hitta inloggningsuppgifterna. Det står också på bordet där borta sen ifall det är någon som inte hinner anteckna. Det går också bra att höra av sig till oss efteråt sen. Så här ser sidan ut helt enkelt. Det är ingen av er som är här inne som alltså använder era av SIS-standarderna av de som har visat här. Ja, absolut. Det har fungerat. Vi har lokalprogrammet framtaget, men vi använder det som ett referensdokument för det företaget som skulle ta fram lokalprogrammet. Så det är väldigt enkelt att hänvisa till. Ja.
Och det är ju delvis det här som också kan vara en fördel kanske för entreprenörerna själva. Därför att då kan ju också entreprenörerna säga att ja, men jag arbetar med provtagning på ett kulturarvsobjekt enligt den här standarden. Och då kan man också som beställare vara säker på att det inte är någon som gör åtgärder som faktiskt skadar mer än det hjälper objektet. Och Kölnarkivet är ju typexempel på en sån här där man faktiskt behövde skärpa mätvärdena eller gränsvärdena för ett kulturarvsobjekt. Att man insåg att de här värdena för vibrationer som man har för nybyggnation, de stämmer inte på en ruin eller på en skulptur. Eller att man behöver som sagt ha helt andra gränsvärden för vår typ av objekt. Ja. Om man vill kunna ladda ner de här, för det kan ju vara någonting som är viktigt om man ska kunna arbeta med dem tillsammans. Är det möjligt att göra det? Och vad är det för kostnader i sådana fall, vet du det? Jag har inte kostnaderna i huvudet. Det brukar röra sig om 700 kronor per standard ungefär. Det kan variera som sagt beroende på hur tjock den är eller hur omfattande den är. Men det brukar vara en sorts normal kostnad, runt 700-800 kronor. Men det är möjligt i alla fall? Det är möjligt, ja. Och man kan ju nämna att sist det är ju också egentligen det är ju ideellt arbete egentligen och av de olika museer, de olika myndigheter och universitet som har varit med i Europa. Så att egentligen så är det en billig kostnad i förhållande till det arbete som alla de här institutionerna har lagt ner ute i Europa. Man har alltså suttit i 5 år. Och jag vet själv, jag är med i 2 arbetsgrupper. En som handlar just om provtagning och en som handlar om oorganiska material, det vill säga om sten, puts, betong, tegel. Och där är det så att när man börjar skriva ett sånt här standardiseringsobjekt eller dokument så ska den ju gå på remiss i hela Europa. Och ni kan ju tänka er hur många kommentarer man får på varje dokument. Det är alltså ett enormt arbete att sen sitta. Man kan få 30 eller 40 sidor med kommentarer på ett arbetsdokument som arbetsgruppen sen ska liksom försöka bearbeta och försöka då hitta den här konsensus. Så det är ju ett väldigt omfattande arbete som ligger bakom att man tar fram en standard. Men som sagt, flera av dem går ju tillbaks till de här Burra och Venedig, så att ni kommer ju känna igen en hel del av formuleringarna. Tack så mycket. En koppling i framtiden mellan olika museistandarder och museilagen? Ja, det kommer det ju att göra. Det ena är ju lite som jag var inne på med offentlig upphandling. Att så fort en standard är översatt till svenska. Nu är de här fortfarande på engelska. Men så fort de är på svenska så blir ju också, då blir ju myndigheter tvungna att använda sig av dem. Så att länsstyrelser och ja, som sagt statliga myndigheter, vi måste använda dem. Och det gör ju att då kommer ju andra drabbas av dem, eller man ska säga. Jag tänkte, blir det ett mått på huruvida man får en typ av bidrag eller annat? Ja, det tror jag inte svära på. Jag är ju inte alls på bidragssidan, utan det är en annan avdelning på Riksantikvarieämbetet som tittar. Ja. Så det, däremot så kan det ju som sagt vara just att om en länsstyrelse sitter i en upphandlingssituation och de kan välja mellan 3 företag och den ena säger att den arbetar enligt en standard, då kan det ju bli så att det är det företaget som faktiskt får uppdraget. Ja, Christian Storius heter jag. Jag jobbar på Tekniska museet i Stockholm och har tidigare varit på Världskulturmuseerna. Vi var ju med faktiskt lite grann och provade standarden på Världskulturmuseerna. Men vi har för avsikt att så småningom implementera detta arbetet också på Tekniska museet. Kan jag säga som reflektion härifrån. Ja, men det är jättebra. För som sagt, vår tanke är ju att ju fler åsikter vi får in om de här, under de här 3 åren om de här standarderna, desto bättre är det. Så att även åsikter som är negativa är ju bra. Det är ju alla sorters åsikter man behöver för att kunna förbättra dem helt enkelt. Ja, om det inte är några fler frågor så tänkte jag tacka för mig och tacka för uppmärksamheten.